gamla. Allt det här ska slängas. Nu, vad fan är det här med ett bröd? Ja, vi kan inte ha det. Jag är fortfarande glutenintolerant. Ja, jag är ledsen, men det är för deppigt. Det måste bort. Älskling. Ta det lugnt, slappna av. Tänk inte på det, så kommer det hända av sig själv. Jag lovar. Gud, vilket bra råd. Tycker vi ska ge det rådet till folk som svälter också, att bara inte tänka på det. Det trodde man inte. Att man skulle stå här varje helg för 10 år sedan. Man skulle ta med sig sprit nästa gång. En dålig dag är också bra. Det är kliniken. Man lär sig vad man inte vill ha. Helvete, jag har fuckat upp allting. Och kanske kan man också se det med ett leende. Jag kanske har en kris. Jag kanske också har en kris. Slags leende. Du får fan vänta på din tur. Ja, när är det min tur? Jag vet inte. Hör av mig. Kan hålla lite koll på Hugos skärmtid. Ja, det ordnas, jag vet. Jag har uppfostrat din fru, så... Ja, det gick ju så där.